kören är ju ambassadör för musikbojen. Vi pushar musikbojen dels genom att representera dem visuellt, ha med dem på i social media eller bära någon symbol eller så. Men sen även att tala om det när vi har våra olika uppträdanden. Prata om vad de gör och varför det är viktigt. Att använda musik för att hjälpa människor, det är det vi själva gör genom gospeln. Eftersom vi vill inspirera och vi vill uppmuntra människor med hjälp av musiken. Och jag tror att musikbojen gör exakt det, fast tar det steget längre.